står en forward 2-2 med 1,5 minut kvar. Det kommer att sluta på den första slutspelsgruppmatchen i turneringen. Det blir tyvärr 0-1 till 2-1 efter mål av Daniel Leinar och Sami Rekic. Här kommer forward 3-2 också. Dana Kui. Minuten kvar. Marcus Agnell blir upp på Daniel Leinar. Leinar till Sami Rekic. Rekic. Väljs över ända. Sami Rekic i balen. Rekic skjuter i muren och till bonusboll Daniel Leinar. Sami Rekic. Rekic till Leinar. Utanför. Den här tredje